Vårt samhälle, det prövas nu. Vi är mitt i en svår tid då oro, ofrivillig ensamhet och ovisshet brider ut sig. Vi är några av alla som jobbar i Skövdes olika kyrkor och vi vill berätta för er om hur mycket godhet, medmänsklighet och uppfinningsrikedom vi möter från er. Tack för det! Vi vet inte hur coronaviruset kommer att fortsätta att drabba oss i Skövde, men vi vet att tillsammans så kan vi göra skillnad för vår stad. Med andra ord, det finns hopp. Och vi vill att ni ska veta att vi ber för vår stad. Och vi vill gärna att ni ber tillsammans med oss. Varje vardag klockan 12 ringer kyrkklockorna till gemensam bön för världen. Och varje kväll klockan 20:20 ber vi och många med oss där vi är just då. Oavsett var eller när vi ber så är bönen gemensam. Och det kan vara gott att veta att vi inte är ensamma. Och just klockan 20:20 är vi många som ber samtidigt i Skövde. Vi ber för stoppad smittspridning. Vi ber för människor i riskgrupper och för vårdpersonal. Vi ber för framgång i framställningen av vaccin. Och vi ber för vishet hos regeringen och andra ledare som har att fatta viktiga och svåra beslut. Till dig som känner dig rädd eller ensam, du får gärna höra av dig till någon av oss i kyrkorna. Vi samtalar gärna med dig. Och du som känner att du vill hjälpa till men inte riktigt vet hur du ska göra, börja med att bry dig om människorna du har nära. Det är en väldigt bra start. Och gör till en god vana att ringa till en person som du vet sitter i ofrivillig ensamhet i karantän just nu, för grund av att den tillhör en riskgrupp. Kyrkans historia och världens historia hör samman. Allt sedan Jesus gick på jorden har kyrkan levt genom svåra och goda tider. Och människor har från Jesus Kristus fått ta emot kärlek, hopp och handlingskraft. Ingen ska behöva gå på egen hand genom detta. Och tillsammans kan vi se till att ingen är ensam. Vi hoppas att du vill bry dig om och be för vår stad tillsammans med oss.